Mercedes hänger på lyften och har påbörjat komma åt ett motorfäste som ska bytas. Jag sitter där inne någonstans och jag fick ta bort framhjulet för att kunna ta bort lite värmesköldar. Och sen ska väl vara highway, trodde jag. Var icke. Och själva motorfästet, ja, det ser ut så här. Och det sitter med en bolt uppåt. Den där. Den var lätt att komma åt muttern efter att ha tagit bort värmesköldarna, så kunde man ta den uppifrån. Men så är det de här två muttrarna. Och de är desto värre. Sitter liksom grejer för här, så får man på en hylsa får man inte på ett spärrskaft och leder blir lite för tajt. Så det kan hända faktiskt att det blir att stå och jaga med blocknyckel, men det känns lite så där. Jag ska göra ett försök till, men det sitter alltså oerhört dumt till. Jag kan inte ens att filma det. Jag har lyckats hitta en vinkel här någonstans. Nej, och där uppe ser ni. Och som ni ser så ligger det, jag tror, en hydraulslang som är i vägen där. Och det är tajt så det förslår. Och jag får inte in fingrarna från något håll för den här stora diffklumpen ligger här. Och på något sätt ska det såklart gå. Men det var inte någon räkmacka. Det hade väl kanske inte räknat med heller. Men man hade ju hoppat såklart. Så det gäller att försöka få dit någon verktyg och släppa den där. Sen om de släppta får jag sätta under växellådslyften och så lyfta motorn. Och så får jag kudden och så tillbaks igen. Men nu handlar det om att hitta rätt verktyg för att komma åt och släppa muttrarna. Spännande väg. Ja, efter lite svordomar tänkte jag säga. Nej, jag lugnar ro i kroppen. Jag fick ta bort hela aluminiumkonsolen som sitter med fyra bultar där. Och så sitter den med en torkskalle. Och den torkskallen satt bakom servopumpen. Så jag får släppa servopumpen. Jag får släppa servopumpen. Fick jag ta bort det här diagonalstaget först som håller ihop skärmarna. Sen fick jag ta bort fläktkåpan. Och för att få bort fläktkåpan var jag tvungen att släppa två elanslutningar och en lilla tillslaget. Och sedan så kunde jag släppa en värmesköld till som ligger där. Och efter det så fick jag bort den här aluminiumkonsolen. Därför att när jag hissade motorn, när växellådslyften står där och katalysatorn slår i golvet där och där, så komma upp ner här går inte, och även om jag släpper där så kommer växellådan slå i tunneln högre upp. Och då var jag helt enkelt tvungen att ta ut det här som en enhet, för den här bulten är för lång. Och som ni ser så är det här motorfästet ganska trasigt. Jag separerar helt. Men det är en fail-safe konstruktion, så även om gummit separerar så ser ni att bultgallen tar emot det. Så det var bra. Nu bara knacka ur den där, sätta dit den där och så sätta ihop det igen. Men nu tror jag faktiskt att vi ska ta en liten lunch här emellan. Men lite onödigt stökigt. Det hade varit bättre med en annan infästning där uppe. Men jag ska inte klaga. Det kunde varit sämre. Sådär ja, då har jag fått en bit mat i magen. Eller mat och mat. Jag vet inte. McDonald's blev det. Men vad har jag kvar nu då? Jag har ju som sagt fått dit den här aluminiumkonsolen. Och värmesköldarna sitter på plats. Eller värmesköldarna. Motorkudden sitter där. Jag har även fått dit servopumpen så den är upphängd som den ska. Och kvar härifrån då, innan jag väl kan sätta tillbaks fläkten med drivdornet och stavet, så är det då att hänga på drivremmen igen. För drivremmen var ju tvungen att ta bort för att kunna släppa servopumpen. Det här är tight. Sitter en sån här, ser spännrullen i mitten på bild. Den har en torx, säkerhetstorx 45, den har alltså ett styrstift i mitten. Och för att komma åt med verktyg och det så var kåpan tvungen att tas bort. Hade jag haft ett betydligt mycket mindre verktyg, men då menar jag mycket mindre verktyg. Jag tror inte det kanske existerar, men det får inte bygga mycket mer än 10 mm ut från skruvskallen där. Så kanske man hade kunnat göra det här utan att ta bort fläktkåpan. Att tillverka det verktyget tar längre tid än att helt enkelt lyfta kåpan. Den här slangen, jag har ingen lust att drälla med vatten. Den här slangen är lite i vägen när kåpan ska upp och ner. Plus att
Kåpan slår gärna i. Och den väger betydligt mycket mer än man faktiskt kan ana den här kåpan. Det är en stadig fläkt i den. Jag vet inte hur många vatten är på, men det är rejält mosig här. Den här kyler otroligt bra. Det som ställer till det lite är att de här öronen är lite för breda. Här nere sitter en slang här. Så när kåpan ska upp ditåt så krockar slangen där. Och det är precis samma sak på den sidan. Den där ska slida i ett spår. Och samtidigt så måste den gå förbi en slang. Så det, och sen ska man bråka med den övre kylarslangen samtidigt. Det här är egentligen tvåmansjobb, men det går att göra ensam om man är lite tjurskallig. Och tjurskallig, ja det är jag. Så nu är det väl dags att försöka få dit kåpan igen då. Och efter det är det väl egentligen bara att sätta dit hjulet ut och provköra. Om jag har gjort allting rätt. Jag har förberett lite och vikt upp den här slangen som ligger bakom oljefiltret. Jag har lite mer frigång här och behöver bara mosa slangen där. Som tur var en väldigt mjuk och fin slang. Värsta kvalitet. Jag har även förberett remmen så den ligger nästan där den ska vara. Det som är kvar nu är att spänna upp spännaren med hjälp av Torx, bitset och ett dragskaft. Och när jag har spänt upp den där så behöver jag bara lägga över remmen här. Så vi får se om jag lyckas. Det är lite trångt, men det ska väl gå bra. Har du någon stolle som har satt fem extra ljus här emellan? Den är onekligen i vägen för bilen är så hög så jag kommer inte riktigt åt. Men. Och då när den väl sitter på plats så brukar jag försöka känna att den ligger i. Den ligger i där uppe. Den ligger i spår där. Den ligger hela vägen på remskivan. Den ligger rätt på spännan, vattenpumpen, generatorn och löpgivet. Och ja, så enkelt var det uppe. Jag ska nästan ta och visa er också vad jag har ställt kameran på just nu. Jag orkar inte gå och hämta kamerasativet. Nu ska jag få se en snygg lösning. Jag har gjort den själv. Sådär, då sitter remmen den ska ha. Och min snygga DIY-lösning för kamerastativet. Ja, världens stabilaste produkt. Det har varit en växellådslyft med en justerbar platta. Fantastic. Ja, vad gör man inte när kamerastativet är inne i andra delen av verkstaden? Man tager vad man haver. Ja, då är det dags att försöka få ner kåpan utan att ska sönder något på vägen och göra mig illa. Nu ska vi gå, jag har gjort det förr. Men som sagt, det är faktiskt trängre och lite bökare när det ser ut att vara. Men ja, jag tror inte jag kan förbereda mycket mer. Det måste liksom trilskas ner. Ni kommer nog se vad problemet är. Det tror jag. Helt klart tyngre när det ser ut att vara. Slår ni i någonting? Och ett rör. Så kilar det fast.
Moment 22. Där kanske. Det lät ju faktiskt som att den trillade ner dit den ska. Ja, nu var det nog rätt. Jag kan lägga tillbaka kylslangen där den ska vara. Så ska den lägga. Och så har vi den lilla flärpen. Tror jag ska sitta så. Nej, så ska den vara. Jag vet inte om den egentligen har någon funktion. Det är väl mest en täckplast för att se lite trevligare ut. Nu kan jag sätta dit kontaktstycket till fläkten. Så, det ska vara två muttrar där. En M6-mutter till den lilla. Och en M8-mutter till den stora. Ja, kan man tappa en mutter så gör man det. Så man får ur den lilla muttern va. Den där nere igen. Och nu ska jag komma åt den va. Magneten går inte ens ner där. Se om det här gamla raggarknepet funkar att göra mejseln magnetisk. Titta! Funkar! Det är ett nytt försök. Vi ser om det blir andra gången gilt eller tredje gången gilt på den muttern då. Det var onödigt att tappa ner den där. Så. Sitter den. Så, och i och med att jag skulle mäcka med B-plus upp till fläkten här så var jag tvungen att släppa batteripolen. Men nu när jag är klar med det så ska jag sätta tillbaka det. Helst utan att orsaka någon form av kortslutning här då. Där i botten. Sen den där racketruttan ovanpå. Där. Och så trycker upp bulten. Och så ska den sista på där. I normalfall när man släpper batteriet så är det faktiskt smartare att jobba på jorden. Men när det är så enormt tajt där bakom så i det här läget så är det faktiskt lättare att ta plussen även om det är större risk att man orsakar kortslutning. Så nu får man helt enkelt se till att den här ligger på plusbordet och att den inte slår i någonting som leder ström och sprakar det väldigt mycket onödigt. Så.
Så var det klart. Då har vi kvar fästörat. Där ska jag in skruv med lös mutter där. Och samma sak på andra sidan. Och det är det som håller fläktkåpan i underkant. Så två skruvar kvar där. Sen är det väl bara hjulet kvar, tror jag. Får vi se. Kanske har glömt annat också. Nu ska hjulet på, i och med att det är hyfsat tunga hjul så ser jag till att veta var jag har bultdelningen. Så nu har jag en bult rakt upp, jag har förberett med hylsa och skruv. Lite lättare när jag kommer upp, den väger sina kilo. Och då när man lyfter upp den så ser man till att man har en bult rakt upp. Och som ni ser så är original AMG-fälgarna på. Och det är helt enkelt för att jag har de andra hjulen på balansering. Dags att skruva fast tvärstaget, alltså diagonalstag med tvärstag. Nej. Ändå lite lustigt. För att byta en motorkudde som i slutändan sitter med 3 M10, alltså 16 muttrar, så krävs det slägga, lång förlängare, e-hylsa lång, förlängare, kors, led, brytskaft, förlängare, flexiförlängare, lednyckel, blocknyckel, ringnyckel, bla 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 bla. Gått en hel del faktiskt. Men nu är det lika bra att ta och städa efter mig. Nu kommer jag få skäll av mekaniker som jobbar här imorgon. Men vi kör lite hårt och städar. Sen är det dags för en provkörning. En av de bästa grejerna med verktygsskåp är att man ser direkt om någonting saknas. Nu ser man, det är fullt i alla skåp. Alla positioner och välfyllda. Då vet man att man är hemma. Det här är jättebra. Jag hittar inte de här skåpen i och med att det inte är den ordning som jag jobbar med hos mig. Jag har bara underskåp. Det här är så skönt. Man ser överblicksmässigt att allting finns där det ska vara. Kanon helt enkelt. Och huven stängd, gummistropparna sitter på. Då är det väl bara ut och prova se om det är tyst och bra nu då. Då ska vi se, jag tänkte dubbelkolla mig själv. Vad tycker jag alltid man ska göra.
lägger i driven, den är i, håller full broms och så gasar vi. Det funkar alldeles utmärkt. Och det är också ett tips. Alltid när ni gör en åtgärd, ta reda på efteråt att åtgärden verkligen gjorde det ni förväntar. Hade jag inte gjort det förra gången, hade jag inte upptäckt motorfästet. Hade jag kanske åkt till bilprovningen och de hade hört dunkljudet och kanske sett att det var ett motorfäste. Så kom ihåg, bäst att fixa själv.